Ja, hej och välkomna tillbaka. Nu säger jag samma sak för alla här i lokalen. Men ni som tittar på nätet, ni kanske bara vill titta på det här bolaget och ser på detta inslag just. Så därför säger jag återigen att jag heter Gunnar Wrede och att jag är chefredaktör för nyhetsbrevet Rapidus som bevakar näringslivet i Skåne. Nu är det dags för bolaget Ortivus och det är vd Reidar Gårdebäck som ska presentera det. Välkommen. Tackar, tackar och tack för möjligheten att komma hit och presentera för denna samling. Och det är precis före fikat så att jag hoppas att alla håller sig vakna tills dess. Som sagt, Reidar Gårdebäck heter jag och företaget heter Ortivus. Och för er som inte har hört talas om tidigare så är vi inom hälso- och sjukvården och vi levererar e-hälsolösningar och medicintekniklösningar. Jag kommer komma in på det i min presentation här. Men jag tänkte jag ska börja med lite kring sjukvården. För er som kanske inte jobbar dagligdags med den här typen av frågor. Sjukvården idag, det är för många synonymt med att man åker in till sjukhuset. Patienten söker upp läkaren eller den central som man behöver åka till. Och det är krasst lite förlegat därför att den moderna tekniken gör att vården den ska vara mer patientcentrerad och flytta ut till patienten. Så att om vi tittar då på hur ser framtidens sjukvård ut? Då använder man sig av modern teknik. Man kommer ut till patienten. Man har med sig utrustning, digital utrustning. Man har möjlighet att koppla upp sig mot specialister. Man har också system som är integrerade med till exempel utlarmningssystemet. Får man personnummer på patienten så kan man direkt se att det här är patienten som tar den här typen av mediciner eller man gjorde den här typen av undersökningar tidigare så att man får en historik. Man kan sätta in rätt behandling mycket tidigare och det handlar om hela tiden. Vår så att säga, slogan eller tagline är saving vital seconds för det handlar om att sätta in rätt behandling så tidigt som möjligt, så snabbt som möjligt och gärna direkt på plats. Om man tittar på vården som sådan så finns det en mängd olika utmaningar. Alla som läser tidningen ser ju rubriker. Hur ska våra skattepengar räcka till den vård som vi ska leverera? Så det finns ett finansiellt tryck. Hur man använder skattepengarna helt enkelt på bästa sätt. Det finns också en brist när det gäller personal. Hur kan alla glesbygdssjukhus ha rätt kompetens och så vidare? Så att även om man har pengarna så finns det inte personer att anställa. Akutmottagningarna är mångt och mycket ganska fulla. Flera av er här har säkert tillbringat antal timmar i väntrummen. Och det är allt för vanligt tyvärr. Och sen så också att det finns en stor vårdskuld, särskilt efter pandemin då mycket fokus gick på att ta hand om pandemipatienter vilket gör att man sköt upp andra operationer. Så att nu när pandemin är över, nu försöker man beta av den här vårdskulden. Så det finns utmaningar. Och då ska jag berätta lite kort om vad vi gör och hur vi tacklar de här vårdens utmaningar. Vi är ett innovativt e-hälsobolag och medicinteknikbolag. Så att vi har en kombination. Vi använder medicinteknik men vi använder mycket digital ny teknik. Vi har huvudkontoret i Stockholm. Vi har också ett kontor i Southampton i England för att supporta våra engelska kunder där vi har en stor verksamhet. Och vi är listade på Nasdaq. Och vilka är då våra kunder? Man kan säga grovt det är två kundkategorier. Men våra kunder är professionen, det är kliniker, det är vårdpersonal eller det är de man kallar paramedics, ambulanssjuksköterskor. Och en stor del av våra kunder det är inom ambulanssjukvården, det vi kallar den prehospitala vården. Sen så växer vi mycket inom segmentet där ingår primärvård och även inne på sjukhusen eller monitoreringsutrustning. Jag ska beskriva det här lite mer utförligt för den som inte vet vad är monitoreringsutrustning för någonting egentligen. Om vi tittar på våra kunder idag så att det är ungefär 12 000 användare som använder våra system i det dagliga arbetet.
Och inom den prehospitala vården, det vill säga ambulanssjukvården, så är det ungefär 2700 fordon idag som använder vår utrustning. Bland annat håller vi faktiskt just nu på att rulla ut till Region Skånes samtliga 100 ambulanser. Och vi har ungefär 250 000 patienter som går igenom, så att säga, våra databassystem. Det är inte våra databassystem, det är våra kunders databassystem, men det är Ortibus system. På den här kartan så ser ni också där vi har kunder idag. Och det är ju, vi har ju utgått liksom från Norden, men vi expanderar inom andra länder. Och det är Norden och UK, England, som är våra största kundområden. Men vi har också installationer i Italien. Och sen så har vi de orangea delarna. Och där vi har samarbetspartner där vi, så att säga, jobbar på den marknaden. Det finns en liten prick där nere som också är Singapore. Den är ju liten, men det är en väldigt stor kund. Därför att Singapores samtliga ambulanser använder vårt journalsystem inom sin ambulansverksamhet. Och de supportar nu 4,5 miljoner invånare där. Om vi tittar då på våra produktområden, så vår produkt benämner vi MobiMed. Det är helt enkelt mobiliteten i våra system. Och där finns det 4 stycken olika segment. Det ena är monitorering. Det är patientmonitoreringssystemen. EPR, det står för Electronic Patient Record. Det är alltså journalsystemshanteringen. Och sen så MobiMed Life. Där har vi en mängd av olika defibrillatorer. Det är de som man behöver framförallt vid hjärtstillestånd. Och med möjlighet att defibrillera och så att säga, starta igång ett hjärta som har hamnat i hjärtflimmer. Och sen den nyaste delen, det är den vi kallar MobiMed OnRoute. Och det är en navigationsdel till vår mjukvara. Och det är en applikation som sitter i fronten på bilen. Om vi tittar då på monitorering, vad det är monitorering? Det är helt enkelt när man kommer fram till en olycksplats så kopplar man upp syresättning, blodtryck, EKG-mätutrustning. På den här bilden där ser man hur det är en lös, så att säga, datorplatta. Den kommunicerar trådlöst med våra sensorer och vår elektronikenhet. Och där kan man se precis EKG, saturation och så vidare. Och finessen med det här är att allt man ser på den här plattan, som är väldigt modulärt, det skickas hela tiden i realtid till en server. Så att inne på akutmottagning eller hos en specialistklinik så ser de exakt samma saker som man ser ute i bilen, oavsett hur många hundra mil den är därifrån. Och det här är ju som många använt nu under pandemin, när man använder digitala system eller Teams när man delar dokument. Det här har vi haft i flera år, så det här är som vårdens teamsystem. Och självklart kan man ha video- och chattfunktioner i det här också. Och den här mätutrustningen, den är också, så att säga, utav diagnostisk kvalitet. Många gånger tidigare så var det så att man tog kanske ett EKG, ja, men vi måste titta på det närmare, och så kan man åka in och göra det man kallar ett riktigt 12-avlednings-EKG. Det här är diagnostisk 12-avlednings-EKG redan från start. Journaldelen, då kan man med fördel använda precis samma platta och sen så är det en ny flik och då har man hela allt kring journalanteckningar. Det här systemet, det har också möjlighet att läsa in information direkt från till exempel utalarmeringssystemet och då kan man se till exempel patient-ID. Har man patient-ID, då kan vi också slå och hämta information från andra system. Och sen så finns det också, det är inte bara dokumentation utan det här ger ju en hjälp för de som ger vård. Man gör så att säga triagesystem, man gör diverse klassificeringar på patienten. Och beroende förstås vilken typ av olycka det är det en stroke, då följer man stroke-delen hur man ska hantera det här. Eller är det hjärtflimmer eller något annat, eller en trafikolycka. Så det finns olika, så att säga, spår man följer. Och det här gör ju att man kan göra mycket mer saker på plats. Man kan ha en medicinmodul så att man kan ge medicinering på plats. Och MobiMed Life, det är då de här defibrillatorerna. Den på bilden här, det är en sån som sitter i ambulanserna. Men det finns också enklare modeller, typ som sitter på väggen. Det brukar sitta på hotell, säkert någon här utanför också.
Och det är ju helt enkelt vad man kallar hjärtstartare. Och Mobile on Route, som är vår senaste tillskott där, det är navigationsdelen. Och det vi strävar efter här, det är att bygga så att man får ett helt vårdflöde från att när man tar emot ett larmsamtal, den informationen kommer fram till fronten på bilen, vi läser in den informationen också in i journalsystemet och sen har vi möjlighet att integrera här mot sjukhusjournalsystemen. Och då undviker man risken för papper eller fel så att säga, i hela det här flödet. Och navigationsdelen är också masskadehantering och det fick också såna här flödeshanteringar vid större olyckor. Och sen kan man då med fördel använda den här utrustningen även då på till exempel vårdcentraler. Och det här har vi sett hur det ökat under pandemin. Därför då ser man också att man vill ju undvika att äldre sjuka tar sig in till sjukhuset. Så vi har ju fått en större efterfrågan under pandemin än vi hade innan på den här typen av digitala lösningar. För då kan man så att säga göra uppföljningen på plats. Och det är flera också akutteam som börjar använda det här när man ger vård i hemmet. Om man tittar på sjukvården så finns det ett antal punkter hur sjukvården behöver transformera sig för framtiden. De här punkterna är ingenting som vi hittat på utan det här kommer då från olika sådana hälsorapporter. Och det är ett exempel att man måste ha en digital transformation, man måste ha interoperabilitet, det vill säga möjlighet att kommunicera mellan olika digitala system. Patientmonitorering på distans är kritiskt, beslutsstödsystem som förenklar att ge rätt vård. Och sen så måste man ha en förbättrad så att säga, arbetsmiljö för de som jobbar inom vården. Och sen när man samlat ihop den här data, då kan man ju också göra väldigt mycket analyser av all den här vårdinformationen. Bara från våra kunder i England så har vi nu 10 miljoner patientärenden. Och när man bearbetar det här digitalt så kan man ju också använda det för att förbättra processerna och positioneringen, vilka mediciner man ska ha i bilarna och så vidare. Och alla de här utmaningarna som listas här är egentligen sådana som vi också hjälper med hjälp av våra system. Vi är ett svenskt bolag och vi vill hålla oss svenska så att vi har all vår utveckling, mjukvaruutveckling och vår elektronikutveckling, det gör vi i Sverige. Och vi har också våra underleverantörer i Sverige för allt från den här väskan som också sys i Sverige. Så att vi är stolta över att använda att vi är made in Sweden kring våra produkter. Och vi har också nyligen gjort en investering i det bolaget som har utvecklat den här navigationsdelen som ett mindre innovativt bolag som heter HE Solutions. De har utvecklat ett operativsystem som heter EVAM för räddningstjänsten. Och där har vi gått in och köpt 10% av det bolaget. Det pressreleasade vi också precis efter nyår här. De senaste affärerna större som vi har tagit, här i december så skickade vi ut en pressrelease. Vi har fått kontrakt för att leverera till Estlands samtliga fordon. Det är ett nationellt system. Man upphandlar ett för hela landet. Och det här är ett femårigt avtal. Och alla våra affärer är ju upphandlingar, publika upphandlingar. Så det är 5 plus 5 år. Och ordervärdet är ungefär 26 miljoner per kontraktsperiod för oss. Vi levererar mjukvara i den här. Vi har också nyligen fått tilldelning på Jönköping när det gäller journalsystem. De har använt redan vår monitoreringssystem och nu har man gått ut och efterfrågat navigation och journal. Och där har vi fått tilldelning. Det är också ett 5 plus 5-årigt avtal. Vi har också nyligen före jul fått kontrakt för Jersey som är en av de brittiska kanalöarna. Vi har ju flera utav de är indelade i olika trusts i UK och det här är en av trusterna, mindre som sådan. Men vi har de här de stora, så det här var också ytterligare en order och det är journalsystem. Det gäller där också. Och vår rapport för bokslutskommittén, den kommer ut nästa vecka. Den skickar vi ut den 17, så att de siffror jag kan visa här, det är det vi har från vår Q3-rapport.
Vi omsatte 20 miljoner och vi är också inte så bra resultat som vi hade hoppats på. Och en stor del är att vi hade helt enkelt komponentbrist från utav våra underleverantörer. Så vi hade inte möjlighet att leverera ut i den omfattningen vi hade hoppats. Och den uppskattades till ungefär 4 miljoner kronor som blev förskjuten leverans. Och nettoförsäljningen efter Q3 låg på 71 miljoner. Och EBITDA på 5,5 miljoner. Och sedan 2019 nu i 12 kvartal så har vi levererat positiva siffror. Och vi har också förstärkt vår grossmargin, bruttomarginal där. Och vi har idag inga lån i verksamheten heller. Om vi tittar då på framtiden, hur det ser ut för oss här, så är det ju framförallt nya produktsegment vi tittar på. Vi tittar också på nya mjukvaror, till exempel den här navigationsdelen, helt enkelt för att bygga en mer komplett portfölj. Vi jobbar aktivt också mot primärvården där vi ser ett ökat behov av den här typen av lösningar. Vi tittar också på nya geografiska marknader. Ni såg också på kartan några av de här orangea. Och vi har också växer inom organisationen och med partners där. Och vi har ett tillväxtmål där på 15% årlig tillväxt. Och det här är några av de partners som vi jobbar med, både på lokala marknader som distributörer och som partners när det gäller vissa komponenter. Nu ser jag att tiden har gått här, men summering kan man säga att vi i alla fall är ett växande segment. Därför att sjukvård behövs oavsett konjunktur eller inte. Integration är ett nyckelord. Man pratar mycket om vårdflöden, eller det man säger på engelska, continuum of care. Och sen så, hur använder vi resurserna på bästa möjliga sätt framöver? Och sen distansmonitorering. Och de här utmaningarna som vi löser i Sverige eller om det är England eller någonting annat, de finns överallt. Det är inte unikt på en specifik marknad, utan det här är så att säga, inom alla skattefinansierade sjukvårdssystem så är det här utmaningar man brottas med. Mm. Tack så mycket. Tack så mycket dig där. Nu får vi se hur kvartal 4 gick då om en vecka. Men om man tittar på de siffror som ni har hittills så vänder du ner. Och då har du pekat på komponentbrist som ett problem som gör alltså att ni inte får ut era produkter i den takt ni vill. Nej, det är långa cykler. Därför att när vi får de här upphandlingarna och de kontrakten så är det ju en ganska stor omställning för kunden. Så att det är långa processer. Och då måste vi också se till att få in alla komponenter. Och det är allting från datorer till elektronikchip och så vidare. Så att, och nu jobbar vi aktivt med hur vi kan förbättra tillgången på komponenter helt enkelt för att kunna snabba upp leveranserna. Just det, utan att säga någonting du inte får säga här, hur ser du en förbättring av det här läget med komponenttillgången? Ja, och det skrev vi också i Q3-rapporten. Vi ser en ljusning, men däremot är det inte som det har varit innan. Det är en förbättring, men det tar tid också. Mm. Men om man tittar på en nedgående trend här nu då, kan du säga någonting om 23 lite mer, ja men helåret och så, att ser du en vändning runt hörnet eller kommer det vara fortsatt jobbigt eller? Nej, men vi ser ju absolut en vändning också med de här nya kontrakten som vi tecknar nu, och det är ju hela tiden för oss att fylla på vår backorder så att vi har order att leverera framöver. Sen ska man komma ihåg att från order tills man levererar ut så är det ju inte, vi pratar inte om veckor utan vi pratar om månader eller år, så att det är långa cykler tills vi levererar. En stor fördel med de här leveranserna det är ju att de är långsiktiga och det ligger så att säga licensintäkter och serviceintäkter under många år framöver. Yes, nu kommer vi in på det jag tänkte fråga om. Alltså ni har en rad tillämpningar och det är både hårdvara och mjukvara i en mix. Mm. Då undrar jag, alltså i grova drag, hur ser affärsmodellen ut och intäktsmodellen? Jo, och den ser olika ut därför vi måste anpassa oss utifrån marknaden och vad kunden efterfrågar, eftersom det här är ju upphandlingsstyrt. Vi kan ta några exempel. Flera av våra engelska kunder, de använder det de kallar managed service. Vi levererar hårdvara, mjukvara, servermiljön, service 24/7. Då har vi en månadspeng.
man betalar för allting. Estland i det här exemplet, där levererar vi mjukvara bara. Men Telia, Esti, så att säga, Telias Estlands del, de sköter servermiljön, all hårdvara och first line supporten mot kunden. Så där är vi en mjukvaruunderleverantör. Så att det skiljer sig, och det är samma sak i Singapore-affären, där är vi en mjukvaruleverantör till den kunden. Och det önskvärda läget för er, det är väl att ha helheten, va? Som i England, eller? Ja, både och. Jag tycker den här mixen. Men det är klart att har du en managed service så har du ju hela sortimentet. Och rimligen högre marginaler, eller? Både ja och nej. Därför att det är ju det har ju hårdvarukomponenter i den, det vill säga datorer, servrar. Där är det inte samma marginaler som på ren mjukvara, så det är en mix där. Ja. All right. Ni har de här tillämpningarna, monitor, journal, navigering till exempel. Vilken är er bästsäljare, så att säga? Vad är det som... Vilken är er största produkt? Största produkten... Jag börjar bli ödmjuk här inför era olika länder och affärsmodeller. Jo, men journalen är ju vår största del, och det är ju det som vi har så att säga, sen historik. Ja. Men vi har också vuxit väldigt mycket när det gäller monitorering. Och monitorering är vi ju väldigt starka på, bland annat i Sverige. Vi är indelade i regioner, 21 regioner i Sverige. Och 16 utav de kärnregionerna använder vår monitorering i ambulanssjukvården. Så om man åker ambulans någonstans i Sverige så är det väldigt troligt att det är vår utrustning i den. Mm. Och det här OnRoute, som är då ett navigationssystem. Jag vet inte, du får förklara det där lite bättre för mig så att jag förstår varför ska man ha det och inte så här Google Maps? Och det är bra fråga, därför att man använder Google Maps idag, men den har ju ingen koppling till någonting annat. Här får du ju, det här är ju helt integrerat med SOS Alarm. Du får ju ut destinationen, vart du ska, och medan de kör, då kanske det här förändras. För det behöver ju inte vara en adress, utan det kanske är ute i skogen, och då måste de styra om. Ja, men ni ska åka till den här, det man kallar en brytpunkt. Ni ska till den här brytpunkten. Och sen så kommer det patientinformation. Och sen så skickar de en brandbil. Och sen så skickar de en polisbil och lite annat. Det är väldigt svårt att samarbeta med Google Maps i en sån situation. har det här, hur mycket tror du på den här produkten jämfört med de andra? Kan den bli... Nej, men jag tror väldigt mycket på det här. Därför att det här är ju... Vi jobbar med ambulanssjukvård primärt, därför att det är det vi kan. Men det här öppnar ju upp för helt nya segment. Räddningstjänsten har samma utmaningar när de ska iväg. Och där ser vi också ett segment för det vi kallar med life, det vill säga defibratorer. Det var ju bara så att säga, vård som använde defibratorer tidigare. Idag så finns det i många polisbilar, det finns på restauranger, på ICA. När du går och handlar så hänger en defibrillator där också. Och räddningstjänsten blir också utrustad med defibrillatorer idag. Har ni några konkurrenter? Ja, det har vi. Ja. Dock så är det ju väldigt olika. För den vanligaste frågan, vilka är era största konkurrenter? Och det standardsvaret är, det beror på. Därför att vi har konkurrenter inom journaldelen. Och då har vi ett antal där. Och sen så har vi konkurrenter när det gäller vår monitoreringslösning. Men det är olika bolag. Där är vi unika på så sätt att vi står med benen på två områden. Vi har e-hälsa, vi är ett e-hälsobolag med mjukvara. Men vi har ett ben också i monitoreringen. Så att vi har olika konkurrenter på monitorering och journal. Och det skiljer sig också, ska jag säga, mellan olika länder. Så att det ser inte likadant ut i Spanien som det gör i England eller Sverige. Mm. Och med tidsbrist, er expansionsambition är geografisk. Har jag uppfattat det rätt? Nej, både och. Dels är det geografiskt, men vi ser ju också hur vi kan expandera inom nya segment i befintliga marknader. Om vi tittar på Norden till exempel, primärvårdsmarknaden. Där är vi ju bara liksom egentligen att skrapa på ytan. Mot räddningstjänsten finns det också. Och sen så finns det geografiska marknader också. Och sen så en breddning av produktportföljen. Och de här ska ju kunna hänga ihop. Men man kan ju använda bara monitorering eller bara journal.
Hur är det med den finansiella ställningen? Om jag läste rätt så har ni likvida medel på 8 miljoner i Q3. Ja, ja. Kommer ni behöva göra en ny emission eller något liknande? Nej, utan vårt mål är ju att fortsätta växa organiskt och med eget kapital. Ja, men då så. Och vilket investment case är ni? Varför ska man köpa aktier i Ortus? Ja, därför att vi är ju inom en bransch som är oavsett konjunktur. Så i dessa kanske oroliga tider så är det ju sjukvård. Det är, så att säga, det är väldigt säker investering. Den kommer behövas oavsett konjunktur eller inte. Det såg vi också. Vi expanderade och anställde för fullt under pandemin. En annan del det är ju också som skattebetalare. Jag vill att man använder våra skattemedel på bästa effektivaste sätt. Så att som skattebetalare är jag intresserad av att man använder den bästa tekniken. Och som patient, den dagen det händer någonting, då vill jag att jag ska få en optimal vård så fort någon kommer hem i hemmet. Så att det finns flera anledningar, både personliga och som investerare förstås, att det här är ju framtidens vård helt enkelt. Reda Gårdebäck, vd för Ortivus, tack så mycket för att du kom hit. Tackar själv. Tack. Ja. Nu, kära vän.